Hallå grabbar och tjejer. Det är vi som är Cosmic Overdose. Livet är en udda dröm för dem som kalkulerar. Kärnan är en knotig plats full av ihålighet och moment. Där inga ekar en röst får jag följa med. Framåt, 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 till en plats för de prickade. Framåt, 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 till en plats för de brickade. Jag vill bli strukturerad, stjärnbildsundersökt. Jag vill bli helad, diagnostiserad. Ni tar på min kropp, jag känner en hand. Ni tränger igenom min hud med underbar kirurgi. Framåt, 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 till en plats för de vrickade. Framåt, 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 till en plats för de vrickade. We'll be right back.
det gav oss LSD, så att vi säkert skulle se att kvadraten på 10 är 0. Är detta rock'n'roll? Är detta rock'n'roll? Spelar det någon roll? Är detta rock'n'roll? Spelar det någon roll?